Bé xem con xanh tên o, sợ ở tại quả hồn nên o x ở phía tiêu thuộc plus cho phẩm o, lý gồm 3x for double root. So, what we can yora are we sub, subtract both the element 3x first. So, for we o x ở phía tiêu thuộc, ở đây là subtract 3x, and her and only, ở đây là mà sugar phẩm o, lý gồm 0. Så om vi dividerar alla termer med a, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 3 genom a, x, addera med 25, är lika med 0. Så vårt p är lika med 3 genom a, negativ 3 genom a, vår q är 25. Och pq-formeln ser ut så här. X är lika med negativ pi genom 2 plus minus roten ur pi genom 2 parentes i kvadrat minus q. Och den som är viktigast för oss just nu är den som är under roten ur tecken. Okay. Dubbelrot betyder att det ska vara lika med 0. Det är den som vi ska titta. Så, vad är vårt pi? Vi har ju negativ 3 genom a. Och sen dividerar med 2. Upphöjt till 2. Minus 25. Det är lika med 0. Så om vi räknar den. Förenklar den som finns inuti parentesen. Så har vi negativ 3a. Multiplicerar med en halv. I kvadrat. Så tar vi 25. Är lika med 0. Så har vi negativ 3 genom 2a, parentes i kvadrat, om vi adderar båda led med 25, så har vi lika med 25. Och sen har vi en negativ 9 genom 4a, lika med a upphöjt till 2, menade jag, lika med 25. Om vi multiplicerar båda led med 4a, upphöjt till 2. Så får vi negativ 9 är lika med 100 a upphöjt till 2. Dividerar vi med 100. Dividerar vi med 100. Oj, nu har jag gjort väldigt, väldigt fel här. Den skulle inte negativ. Därför negativ, negativ är ju positiv. Okej? Okay? Så den här skulle vi få bort också. Det var inte meningen. Så har vi a upphöjt till 2 är lika med 9 hundradelar. Tar vi roten ur av båda. Så har vi a är lika med positiv negativ 3 tiondelar. Så en möjlighet är 3 tiondel. Och en annan möjlighet är negativ 3 tiondelar.